Hej! Ja, idag har jag gjort klippt mig. Inte här i alla fall, men här i bak. Det kommer ni säkert se lite längre fram. Men jag åkte moppe hit, som ni ser. Så är jag här på Langsbygden och jag tänkte göra det här inlägget för att jag åker hem imorgon till Stockholm igen. Jag har varit här i några dagar, min moster och min morbror, och det har varit kul och följt med dem och faktiskt. Men annars har det tagit lugnt och det har varit dåligt väder. Ja, men vissa dagar har det varit bra, men det här har varit bra väder den sista dagen. Och ja, det tänkte jag säga bara, att jag åker hem imorgon och hoppas ni har njutit av det här första mitt sista läsåret. Och det blir bra att jag kommer ladda upp det här senaste dag eller imorgon. Vi får se. Och jag åker hem imorgon, som jag sa förut. Och tänkte gå lite längre fram och lite nu, så får ni se lite hästar. Och som ni heter, i slutet av det här kommer jag visa för er. Eller får ni höra ett ljud. Så tack, hej. Ni kanske hör det. Men ni kommer få se. Får ni höra. Sådär. Glad sommar.